Samarbetet med Strikersoft har varit bra redan från start. Det är roligt att ha en samarbetspartner som man känner att man blir utmanad av och som också har tankar och idéer om lösningar. Vi har inte haft någon kontakt med Strikersoft där vi har fått höra att det går inte. Vilket är vanligt när man jobbar med digitala lösningar och datoriserade lösningar. Utan det har alltid varit en eller ett par idéer om så här skulle man kunna gå vidare, så här skulle man kunna göra. Till nästa gång så testar vi det här. Och det har varit väldigt kul i relationen till Strikersoft.